Hej och, oj vad starkt jag pratar. Hej och hjärtligt välkomna hit ikväll till Sandras examenskonsert. Det är en enormt stor ära att få stå här och inleda konserten tycker jag. För jag tycker Sandra är helt fantastisk. Hon har en sån enorm bredd i allt hon gör tycker jag. Rent vokalt har hon såklart en enorm bredd. Och konstnärligt och uttrycksmässigt har hon en enorm bredd. Och jag tror mig kunna veta det här, för vi har ändå gjort ett antal samarbeten tillsammans i olika stilar och former så att säga. Vi har spelat klassisk musik tillsammans. Vi har spelat massa barockmusik tillsammans i olika sammanhang. Vi har sjungit och spelat visor. Vi har stått på den här scenen och dansat och sjungit slager. Vi har spelat musikal. Och jag har fått glädjen att regissera Sandra. Och hur det var att regissera Sandra, det återkommer jag till. Du skrattar. Spoiler, det var underbart trevligt att jobba med Sandra. Men som sagt, hon har ju den här stora bredden, ja, och djupet såklart också, men bredden i sitt musikerskap. Och vi vet ju att, jag tror de flesta inne vet att Sandra har en stor röst. Hon kan sjunga starkt. Hon kan sjunga ljust. Och vi satt här ute på Borgården häromdagen i solen med varsin kopp kaffe och bara hade det gött. Vi hade förtjänat det för vi hade repat innan. Och vi satt där och av någon anledning så kom vi in på det här. Och skrattande så berättade Sandra om när hon sjöng så att mikrofonen storknade. Det var tydligen konsert här inne och de spelade in. Sandra klämde i på höjtonerna och när de sen lyssnade på inspelningen så var det bara knaster och brus och distorsion kvar. Och Sandra berättade det här med ett skratt och ett leende och jag tycker det... Det är liksom, hon beskriver väldigt, ja men, sätter liksom sin karaktär på ett väldigt härligt sätt. Och därför tänkte jag fylla på med några historier till. Två historier närmare bestämt. Jag vet inte om de här är sanna eller om jag har hittat på de här för det här talet. Men det får ni avgöra själva, kära publik. Historia nummer ett. Det är konsert. Och Sandra... Hon får möjlighet att klämma i och sjunga starkt. Starkare än historien med mikrofonerna. Och just den dagen så sjöng Sandra så starkt att valkyrierna red och gömde sig. Vi har historia nummer två. Den här gången sjöng hon inte starkt utan hon sjöng ljust. Och Sandra, hon träffade höjtonerna med sån lätthet att nattens drottning blev trött och gick hem och la sig. Oavsett om historierna är sanna eller inte så tycker jag de säger en hel del om vad Sandra har för vokala kapaciteter. Men hon är inte bara stark och ljus utan hon kan ju ha ju liksom hela spektrat. Om det skulle vara svagt och kärnfullt så kan hon leverera det lika bra som det här stora. Om det skulle vara en italiensk lied eller många andra språk eller en svensk visa så tar Sandra det på samma allvar och levererar med enastående resultat. Och det är det jag tycker är så kul att få jobba med Sandra. För jag vet att när jag, alla gånger jag har jobbat med Sandra så har det blivit bra. Och det beror såklart väldigt mycket på Sandra. Men det gör att det är också väldigt roligt att jobba tillsammans. För hon har det här djupet och bredden. Och när Sandra går upp på scen då berättar hon. Hon förmedlar budskap i det hon gör musikaliskt. Hon använder sin röst och sin musikalitet och tillsammans med sin fantastiska scennärvaro blir det så himla bra. Som sagt, jag har regisserat Sandra och min utvärdering är att Sandra är en mycket bra skådespelare. Och jag tänker mig försöka på en liten prognos för framtiden. Och jag tänker att om inte allt för länge så är jag säker på att Sandra kommer stå på scener större än den här
och göra fantastiska saker. Jag ska sluta babbla alldeles snart. Men jag vill passa på att tacka Sandra för att jag får vara med här ikväll. Tacka för att ni är här. Tacka Sandra för all musik och alla trevliga kvällar, goda middagar. Och nu låter det som att jag håller på att säga något så här avskedstal till Sandra. Det är det inte, för jag ska snart välkomna henne in på scen. Och det jag menar här nu är att jag hoppas på en fortsättning av allt det här. Och mer i framtiden. Men eftersom inte jag vet om eller när jag får möjlighet att regissera Sandra igen, så säger jag plats på scen och en stor applåd. Sandra!
Tack så jättemycket, Oscar, för en otroligt fin presentation. Och hej alla ni som är här. Tack så jättemycket för att ni är här. Och hej alla ni på streamen. Tack så jättemycket för att ni också sitter och tittar. Det här är en speciell examenskonsert. Det är min andra efter många år på denna högskola. Och jag har valt att kalla den för en avsmakningsmeny ur operans värld. Sen har jag precis fått en fördrink, kan man väl kalla det för. Det var Rosenarian och den serverades då av Oskar Svanström på gitarr. Och varför börjar man en konsert med Rosenarian? Jo, det var den första arian som jag sjöng på min första terminsredovisning 2013. Så ja, det är så, och då gick jag för Gunna. Och den tänkte jag, varför inte få sjunga den ikväll också? Men nu är det dags att gå vidare. Vi ska servera en förrätt. Och det blir en förrätt med lite av allt, vill jag nog lova. Det är pepprigt. Det är djupa toner av sopran. Nej, choklad. Det är något syrligt. Och det är något friskt. Mozart la faktiskt in lite extra mycket chili i den här. För han gillade inte sopranen som uruppförde arian. Så bara för att krångla till det lite sådär. Och det är Fiordilidis aria, come scaglio. Det låter ju nästan som en pastarätt med skaldjur. Fiordilidio, come scaglio. Ja, men tycker det. Come scaglio. Som en klippa står jag bergfast i den värsta storm. Vad ni än försöker så kommer jag inte att ändra mig. Och till min hjälp för att servera denna förrätt behöver jag en fantastisk pianist. Och hon heter Elina Nilsson. Thank you.
Ja. Hon är lite arg den där Fjord Deligi. Så nu behöver vi ha någonting för att lugna smaklökarna en aning. Det blir en till förrätt. Den är len, mild och alldeles, alldeles underbar. Den är väldigt smörig, får jag nog till lov att tillägga. Det är en duett om kärlek, där den ena tonen smälter samman med den andra. Jag avgudar dig, jag omfamnar dig, jag önskar dig, jag är din, du är min. Ja, min älskade. Ja, mitt hjärta. Ja. Duetten Portimiro serveras med den fantastiska mezzosopranien Julia Nylander. Oh.
Jaha, här har jag skrivit ett jättefint manus. Och så har det försvunnit saker. Då får vi försöka minnas vad jag ska säga. Jag vet vad jag ska sjunga. Tacela notte placida. Och det är en varmrätt, får vi nog ändå lov att kalla det för. En varmrätt i två delar. Där vi får först komma in i den ljumna natten. Som sedan får explodera i ett glitterkalas av koloratur.
Så nu vet jag faktiskt vad jag ska säga. Innan vi tar oss an den sista varmrätten innan paus så vill jag passa på att tacka några personer. Och jag vill först och främst redan nu, innan jag glömmer det, tacka ljustekniker Marcus Ekroth. En applåd. Och streamingtekniker som gör det där hemma kan få titta på detta. Nisse, en applåd till honom. Sen vill jag också tacka Elina för ditt fantastiska pianospel. Du får ensam den här flygen att låta som en hel orkester. Tack för ditt stöd, din hjälp och din glädje. Det finns en person till som jag vill tacka särskilt. Det har varit 3 tuffa år. Det har varit 3 inspirerande år. 3 utmanande år. Och 3 fantastiska år. Jag har haft många mål. Framförallt att vilja bli bättre på massa sångtekniska saker. Och sen var det en särskilt mål med den här utbildningen. Det var att ta mig in på en annan utbildning. Och det har jag gjort. Det är officiellt idag. Utan ditt stöd och utan ditt tålamod för mina grubblerier och funderingar, utan din kompetens, har jag svårt att se hur jag skulle ha tagit mig hit. Jag vill välkomna fram och överräcka en enkel gåva till min lärare, Carl Unander Skarin. Ja, den andra varmrätten innan ni ska få en paus. Och jag också faktiskt. Det är en sång till månen. Vissa tycker att jag sjunger den bättre på tyska. Johannes. Vissa tycker att jag sjunger den bättre på tjeckiska. Julia. Ni som var på min förra examenskonsert fick ju förmånen då att höra mig sjunga den på tyska. Så att ni kan ju dela upp er sen i grupper om 4 och diskutera vad ni tyckte var bäst helt enkelt. Så kan vi ha ett litet utlägg och utlåtande det sen. Rosalka, hon sjunger till månen. Och hon ber månen om hjälp att tala om för prinsen att hon älskar honom. Thank you.
Thank you.
Wow, tack så jättemycket. Vill ni höra en till? Ni ska få ett litet örhänge. Och till min hjälp kommer jag ha Erik Rentzog där bara i flygen. En applåd. Ja, som sagt, ett riktigt örhänge. O mio babbino caro. Så jättemycket. Vi ses där nere. Det finns snittar och lite dryck. Varmt välkomna.